Uppge 14, ser en triangel där, skriv ett uttryck för triangels area. Så om vi har A där. Area för triangel är en rektangel, förlåt. Basen, här, hela den här är basen, den plus den, så har vi 5A. Multiplicera med höjden är 4A. Är lika med 20A upphöjt till 2. Det är uttryck för area. Alltså A är lika med 20A upphöjt till 2. A gånger A är A upphöjt till 2. Och sen vi har B. Skriv ett uttryck för den gröna triangelns area. Så har vi A. Är fortfarande. Basen är 3A. Och höjden är fortfarande 4A. Dividera med 2. Så har vi 3A. Multiplicera med 4A så har vi 12A upphöjt till 2. Dividera med 2. Så har vi A nu är 6A upphöjt till 2. Visa att 30% av rektangels area är färgad. Vi skulle visa det. Då skulle jag visa. Okej, vi kan visa så här. Delen av det hela. Så delen först. 6A upphöjt till 2. Och hela är 20A upphöjt till 2. A upphöjt till 2 dividerar vi A upphöjt till 2 är 1. Och sen 6 tjugondedelar. Vi kan förkorta det med 2. Med 2. Så ser ni att vi har 3 tiondelar. Och 3 tiondelar är 0,3. Eller 30%. Då har vi visat redan.